Hej och välkomna tillbaka till Böcker och Bärs. Julen är ju runt den berömda knuten. Så jag tyckte att det var otroligt passande att en annan YouTube-kanal, Vargnats bokhylla, taggade mig i booktaggen All I Want For Christmas. Så det är den som står på agendan idag. Men först så ska jag dricka en öl som jag liksom har längtat efter. Så många månader, känns det som. Och det är Stigbergets Lumor, som är en Imperial IPA på 9%. Kostar 39,90 på systemet. Det var ju på sånt småpartisläpp, så jag vet inte om det finns några flaskor kvar. Ja, superpeppad på den här. Jag älskar ju allt som Stigberget gör, i princip. Så vi öppnar den direkt. Alltså det är ju en sån här otroligt somrig färg tycker jag. Alltså kanske precis det som man behöver just nu när det bara regnar utanför fönstret och är typ grått. Ah, den ser otroligt lockande ut va? Det är också en fruktbomb av dess like. Det är liksom de här liksom, riktigt goda tropiska frukterna. Alltså ananas och mango. Jag tycker man känner någon slags banankänsla också. Vet inte, jag har aldrig känt banan förut i en IPA. Men det säger den här näsan i alla fall. Nu smakar vi. Alltså den här ölen är otroligt häftig. Alltså det är liksom som att det är jättemycket fruktighet och det är jättemycket beska. Och de liksom spelar lite pingpong typ kanske. Det är som att det liksom, ena stunden blir det jättefruktigt och sen blir det bäskt och sen blir det fruktigt, sen blir det bäskt. Och så liksom håller de på ett jävla tag alltså. Det är precis det jag vill ha i en liksom en dubbel IPA. Det är krämig bäska men jag tycker inte att den tar över liksom. Utan det finns den här liksom ljusiga fruktigheten som bara så här balanserar upp den här bäskan på ett otroligt sätt alltså. Jag sätter full pott än så länge. 5 av 5 alltså. Wow. Det är min andra på kanalen i så fall. Om den håller sig till slutet av klippet. Jag hoppas ju innerligen det va. Då kör vi igång med den här booktaggen som heter All I Want For Christmas. Som är liksom då givetvis jultema. Men också då bokrelaterat givetvis. Vi sätter igång med första frågan. Och här vet jag att jag har sett andra booktubers som liksom pratar om den här lite speciella frågan att man liksom ska ha någon slags person liggande under granen. Men jag tänker att man får den, att det är liksom som att man får en ny kompis som ska hänga med en lite. Och då kommer jag ändå välja Hermione ifrån Harry Potter. Hon är liksom smart, rolig, älskar böcker och frän alltså. Så att jag tycker att det måste bli henne. Jag skulle så gärna hänga med Hermione i mellandagarna. För kanske 10 år sedan så läste jag Stolthet och fördom och fick kanske liksom min första riktiga liksom bokkaraktärs crush. Och det var ju Elizabeth Bennet. Det var någonting med henne som liksom, så här, hon gillar också böcker, precis som Hermione. Men är också så här härligt, intellektuell, ledig. Känns som att hon är otroligt snygg. Det är något också med den miljön. Den här liksom sitta ute i en skir klänning i gräset och läsa en svår bok. Som jag verkligen tyckte var tilltalande då och fortfarande måste jag ändå säga. Jag har något för liksom England 1700-tal. Så det får bli Elizabeth Bennet. Ja, alltså precis som de flesta bokintresserade människorna så har jag ju en väldigt gedigen lista på så här böcker som jag skulle vilja läsa. Och nu har jag ändå då försökt plocka ut 5 stycken som jag liksom känner ett så här snart ta mitt tålamod slut. Jag måste ha de här böckerna nu. Och den första är kanske den som jag längtar allra mest efter. Och det är ju
någon illustrerad utgåva av Harry Potter. Det har ju kommit ut 3 stycken. Så att jag har ju faktiskt på riktigt önskat mig den första boken, Harry Potter och de vise sten. Allt jag har hört om den är bara fantastiskt. Och jag vill bara ha ännu en anledning att läsa om Harry Potter liksom. Sen så har jag också Bibliotek av Ali Smith. Alltså jag har hört så himla mycket gott om den här boken. Och jag älskar Bibliotek. Det är liksom som att det har varit så här ett andra hem under min uppväxt. Jag har liksom kunnat gå dit och bara så här. Och vanligtvis så brukar jag inte tycka det är så intressant med så här väldigt nischade böcker om ett specifikt tema. Men när det gäller Bibliotek så kan jag liksom inte bli annat än superpeppad. Och Ali Smith har jag hört är en fantastisk författare. Så det blir ju en win-win situation där på något sätt. Den tredje boken som står högt på min önskelista är Den svavelgula himlen av Kjell Westö. Jag är supersvag för så här episka, stora familjeromaner. Och vad jag har förstått så är detta verkligen en sån. Den utspelar sig i Helsingfors tror jag. Eller i alla fall i Finland någonstans. Och det känns som att man kommer liksom få götta ner sig i den här familjen. Och Kjell Westö är en författare som jag inte har läst, men som känns som att det är en sån man ska ha läst. Den näst sista boken som jag bara längtar efter att få läsa är Den underjordiska järnvägen av Colson Whitehead. Som ju jag tror handlar om liksom en underjordisk järnväg som slavar använder för att fly undan sin slavägare och liksom det fruktansvärda livet som de levde. Och det är inte bara ett tema som verkligen intresserar mig, utan jag har också bara hört hyllningsrop om den här boken. Så många så att jag liksom inte kan blunda för det längre. Den sista boken är lite på samma sätt, att jag har hört så otroligt mycket om den, så att jag liksom måste bara läsa den. Det är The Hate U Give av Angie Thomas. Den känns viktig, den känns så jävla relevant och ska vara skitbra bara. Ja, det här är en riktigt bra topp 5 som jag ska bara se till att jag ska läsa så snart jag bara kan. Så den här frågan har jag funderat på så himla himla mycket. För att det är ju liksom att jag är på Hogwarts, så då har jag ju liksom förmodligen väldigt många olika saker redan som jag ju längtar efter, typ en stav. Jag får äta den här fantastiska maten, jag får träffa Hagrid typ. Så jag tänker att om jag går på Hogwarts så skulle jag ju vara väldigt spännande att se en annan trollkarlskola. Och då är jag ju väldigt spänd på Beauxbatons. Så att jag skulle typ vilja ha en tågbiljett till Beauxbatons och liksom få bara grotta ner mig i ännu en trollkarlskola. Fatta hur fett det hade varit. Alltså fatta, J.K. Rowling borde ju skriva böcker om de andra trollkarlskolorna också. Hade inte det varit något? Nu ska vi se. Jag hoppas att detta fortfarande håller i sig. Alltså det är så svårt att säga något mer än vad jag redan har sagt, för att den är så pass otroligt bra. Alltså jag kan inte förstå hur man kan göra så här bra öl. Alltså den har allt jag vill ha i en IPA. Så fulländat på något sätt. Så jag kan inte ge det något annat än 5 av 5. Fortsatt. Alltså här skulle jag vilja svara något liksom kul. Men jag har tänkt och tänkt och tänkt. Och det är liksom som att jag kan inte svara något annat än Harry Potter. Alltså får jag chansen att hänga med liksom många karaktärer från liksom en berättelse, så är det ju Harry Potter. Alltså jag vill liksom inte. Nej, det finns inget annat svar. Det må vara lite trist. Men och liksom givet och väntat. Men det får fan vara så alltså. För får jag chansen så är det ju Harry Potter. Här tänker jag ju absolut Vingfåle. Som är ju från Harry Potter också. Det känns också som att Vingfåle har en ganska så här tydlig nos liksom, eller näbb. Så att liksom näsan har de gemensamt, Rudolf och Vingfåle. Och de kan flyga bara två, vilket ju är väldigt fiffigt när då Vingfåle ska köra runt tomten och dela ut paket va.
Alltså det här är en väldigt rolig fråga för att jag har ett otroligt gäng framför mig kan jag säga. Jag kommer börja med Snape från Harry Potter. Han är ju lärare i trolldryckskonst och det är klart att Snape ska vara kvällens bartender. Alltså fatta vilka grymma drinkar han kommer att kunna servera. Sen så vill man ju också ha en person som är liksom lite igångsättare. Som kan liksom fixa en bra fest. Som vet vilka komponenter som behövs. Och som också kan bidra med liksom det här skvallret. Som också hör en fest till på något sätt. Och det är Lady Ackfield ifrån Fint folk av Julian Fellowes. Som jag ju läste för typ någon månad sen kanske. Sen så vill jag ju också bjuda in Romeo och Julia. Alltså jag bara tänker att jag ska vara lite snäll också. De ska få komma till en plats där det inte påverkas av deras olika släkter, att de inte får träffas. Utan här är deras safe place. Här kan de bara sitta i ett hörn och gulligulla. Och jag menar, det hör ju också en fest till. Det här kärleksparet som är så osociala för att de bara sitter och snuttefluttar med varandra liksom. Sen har jag kvällens DJ och det är Saga ifrån Alltings början av Carolina Ramqvist. Saga hänger ju väldigt mycket i liksom innekretsarna i Stockholm. Jag tänker att hon har liksom pinpointat exakt vad folket vill ha. Och kommer att göra att dansgolvet kommer vara så jävla hett va. Sen vill jag ha en karaktär som jag liksom genuint bara älskar. Och det är autodidakten ifrån Äcklet av Jean-Paul Sartre. Autodidakten är ju den karaktären som har bestämt sig att på sitt bibliotek så ska han börja läsa från A och sen liksom läsa framåt. Men han lyckas ju inte med det. Och det är en sån dröm som jag också har haft. Att liksom på mitt närmaste bibliotek börja på A och sen så bara fortsätta. Men det går ju inte för det kommer ju nya böcker hela tiden. Så man hinner ju inte det. Men det är en dröm jag har och det är en dröm autodidakten har och där är vi lite på samma nivå. Och sen så verkligen, det var så länge sedan jag läste den nu, men jag minns honom som väldigt så genuint härlig och trevlig bara. The opposite of party pooper. Sen har vi en annan karaktär som också bidrar till liksom så här härlig stämning och som man skulle kunna ha lite så här förtroliga samtal med. Och det är Mr. Tumnus ifrån Narnia-böckerna. Alltså, lojalare person får man ju leta efter, liksom. Det känns som att han är en otroligt bra lyssnare också. Och det behövs ju när, liksom, man tänker att Snape kanske har tagit en myntershot för mycket. Då kan han komma till Mr. Tumnus och bara så här berätta om hur mobbad han blev när han var liten. Alltså, det är liksom ett maskineri den här festen och vi behöver alla ha våra olika roller. Och sist men inte minst så vill jag bjuda in tre personer som aldrig har liksom träffats på riktigt. Men som ju verkligen längtar efter att göra det och eftersom jag får bestämma festen så får jag ju bestämma vilka som helst. Så jag vill ju sammanföra Lily och James Potter med sin son Harry Potter. Alltså fatta vilket möte. Det hade ju varit en kväll att minnas för alla inblandade. Och man behöver ju lite happenings också under en fest. Här har jag valt att gå på en som ser kanske minst ut som en tomte av oss alla. Men som har de liksom perfekta egenskaperna för vad en tomte ska ha. Han är snäll. Han är liksom perfekt med barn, tror jag. Tomten i regel kan ju vara lite skrämmande. Men den här personen kommer liksom vara polare med alla. Och han är inte för lång. Så att det blir lätt för barn att liksom kommunicera. Och också väldigt bra på liksom vandra runt. Det är ju ändå en krävande dag den 24 december. Och personen jag tänker på är Sam ifrån Sagan om ringen. Alltså hur perfekt vore inte det? Det var alla frågor som den här boktagen hade att bjuda på. Jag känner lite mer julstämning i min kropp. Jag hoppas att ni också gör det, för det är ju väldigt, väldigt snart jul, va? Som pricket över i vore det ju perfekt om vi liksom avslutade det här klippet med en full pott. Vi hoppas. Det är ändå jul. Och den är ändå väldigt, väldigt, väldigt bra. Så det får fan bli en 5 av 5 bärs till Lumor av Stigbergets bryggeri. Alltså, keep up
this good work. Tack så jättemycket för att ni har tittat idag. Trots att det snart är jul och det är väl förmodligen julstress för majoriteten av er som tittar. Jag är tillbaka nästa vecka igen och då blir det bokrecensioner för hela slanten. Man behöver ju något att göra i mellandagarna också, eller hur? Ha en grym jul så ses vi på andra sidan. Skål!